Hej alla bara, välkommen ska vara till en ny video på min kanal igen. Jag sen, julvideo, del, avsnitt 14, yes. Och idag så ska vi, och så som ni ser så har jag äntligen hittat min tomteluva. Yes, titta, tomteluva, härligt, yes. Idag ska vi öppna så här igen, chokladlucka. Det är min favorit, julkalender. Det har jag köpt varje jul, det är nice. Ska vi se. Lucka 14 är där. Nice på hans ansikte. Nu ska vi se vad vi får. Ska vi se. Det är nu. Jag vet inte riktigt vad det är, men det är det. Så är det. Inte många luckor kvar nu. Nej. Ja, så är det. Snart är det julafton igen. Det ska bli kul att fira jul igen. Yes. Ja, så är det. Därför tackar jag för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att prenumerera. Ge mig tumme upp. Så missar ni alla nästa video. Och kommentera. Ha det bra. Hej då.